Okej, då ska vi se här. Hoppas jag får det här att lyckas. Woho! Där är jag. Osminkad då. Ser ganska rojsig ut för tillfället. Jag har inte ens hunnit tvätta ansiktet. Men jag tänkte genast nu när jag blev inspirerad. Så tänkte jag att jag ska lite visa var jag har mitt gunk. Och när jag en gång har lovat att visa min nagellacksamling så tänkte jag att jag kan visa det som en videobloggning. Vi ska se nu hur det här lyckas. För det första så tänkte jag visa lite det här allmänt. Var jag sminkar mig för tillfället. Jag köpte en ny pall igår. Den är säkert meningen för flickor under 7 år. Men på något vis så tyckte jag att den var ganska snorkig. Princess. Den är väldigt bekväm. Den ger bra stöd åt rumpan. Och en annan grej som är bra är att den är tillräckligt låg eftersom jag har ett ganska lågt bord. Den här är, tror jag, säkert 70 år gammal. Det är min mans. Var det nu Fammos? Jo, det blir Annie Fammos gamla bord som jag har. Den är gräddvit och det här, den är väldigt mysig. Jag tycker om allt som är gammalt. Och där har jag en lite sån här shabby chic spegel som ska passa den. Men i varje fall, jag har ändrat lite på ordningen och det är ännu ganska råddigt. Men jag tänkte nu lite visa samtidigt. Och titta vem som vi fick där! Hejsan! Ja, det är Batman. Det är Batman-katten, jo. Egentligen talar jag alltid finska till Batman, men nu när jag gör den här videon på svenska så måste jag tala på svenska så att ni också förstår. Och han är tvåspråkig. Ja, okej, nu får han inte bastun. Just det, men då tar vi en titt på det här på nagellacken. Ursäkta, jag är råddig. Jag har ju tidigare haft så att jag hade en glashylla, eller egentligen den här hyllan här, just för mina nagellack. Men jag har börjat märka att min nagellacksamling har blivit så stor att den inte ryms där på ett vettigt sätt. Och nu kommer nyfikenstruten här igen. Eller sen får han äta. Eller sen går han ut till balkongen. Han går ut till balkongen. Okej. Låt oss titta på den här lilla asken först. Vad vi har här, jag skulle säga att det här är min miscellaneous box. Det här. Låt oss lyfta den i famnen så ser vi bättre. Vad jag har här är en hel del lite råddiga lack. Vi kan börja titta här. Har vi Gosh. Det här är Purple Heart. En fin duokrom nyans. Wet n Wild Crystallic. En blommonlila. Sen har vi ett Frankenlack som jag har fått av Rocket Queen. Hej Linn. Hon har själv blandat ihop den och den är väldigt fin. Sen